Men nu har vi haft två fantastiska inspirerande föredrag och vi har ett kvar. När jag fick lära känna Thomas och Margareta lite grann här inför seminariet och läste på, så insåg att det här fanns ju en kärlekshistoria inblandad. Ja, det kanske inte insåg själv, men för det var nämligen så här, för ett antal år sedan så båda är ju seglingsintresserade. Och så mötte de varandra på ön St. Lucia i Karibien. Och där blev de ett par. Och så har de fått barn och bosatt sig och alltihopa. Och det var kanske så, nu spekulerar jag lite grann, att de kanske var det som drog att de ville tillbaka dit. För de har nämligen seglat tillbaka till Karibien med sina barn. Och ville väl återuppleva sina ungdomskärlek, vad vet jag. Men det är inte bara det som är grejen. De har ju varit med, ni känner igen dem, många av er, från den här serien Familjen på äventyr, som har varit på TV3, TV4, SVT. Ja. Och under de här resorna så har både Thomas och Margareta skrivit böcker, och kanske det är Thomas som står som författare på en bok som heter Segla till Medelhavet och en annan som heter Slusshandboken, så slussar du till Medelhavet. Så att det är intressant. Och sen har man tillsammans också skrivit e-boken Mot Karibien. Ett år utan skor. Finns att tillgång på webben. Kostar ingenting heller, har jag förstått. Och Thomas, han har även skrivit en bok som heter Håll käft och race. På danska då. Det kan han förklara lite grann. Det låter lite tufft. Det kommer på svenska till hösten också. Ja, det gör det. Ja. Det låter lite tufft i våra öron. Men jag förstår att det är en handbok för den som vill kasta loss. Så att när man tänker på Thomas och Margareta så är det ju långseglare igen förstås. Det är författare, det är föreläsare och det är en familj som lever sin dröm. Och därmed så släpper jag loss er. Varsågoda. Tack så mycket. Tack. Det låter som det fungerar här också. Ni får stanna lite till, för om det här kommer att gå bra, då kommer jag att sjunga Frank Sinatra på slutet. Det vill ni inte missa. Så. Men... nu ska vi ut på Atlanten. Thomas, du måste laga vår autopilot. Om det går inte, Margareta. Jag måste reparera vindrodret först. Det är mekaniskt. Jag vet hur det fungerar. Det är mycket enklare. Jag ska bara fixa det här. Det är becksvart ute och vi har seglat 3 dygn från Kanarierna och räknar med att ha 5 dygn kvar ungefär till Kap Verd. Vi har ute på vår ena sida har vi hela Atlanten och på andra sidan har vi 200 sjömil in till Afrikas kust. Vi brukar använda vår autopilot på natten för att den är lite lättare att justera än vårt vindroder. Och jag säger till Thomas igen, nu måste du laga vår autopilot. Men hur ska jag kunna reparera den, Margareta? Den är elektrisk och det är jätteavancerat. Nej, vindroder, det är enkelt. Jag vet, jag ska bara utöva här. Nu blir jag sjuk akta, Margareta. Och det är just av den anledningen, Thomas, som jag säger till dig. Det är autopiloten vi ska fokusera på nu mitt i natten. Gå nu ner och fixa den. Okej. Okay. Jag provar, Margareta, men jag kan inte lova. Det är de här stora vågorna och skruvarna som försvinner ut överallt. Jag provar, Margareta, jag provar. Och jag sitter kvar ute och styr Anna-Lisa. Och vi har rätt så stora vågor som kommer bakifrån och kör om oss ibland och tar Anna-Lisa med sig. Jag brukar tycka om att sitta och styra, men just nu så är jag inte så road av detta, för jag vet att vi har många dygn kvar och om varken vår autopilot eller vindroder kommer funka så vet inte jag hur jag ska åka åtminstone. Ja, nu har jag provat, Margareta. Det var något kugghjul som satt fast och det gör det inte mer. Men låt oss kolla och koppla in den och se om det fungerar. Det går några sekunder innan vi hör det vältickande ljudet från vår autopilot och den fungerar igen. Och det är med en enorm lättnad som jag kan gå av mitt nattpass och lämna av över till Thomas. Och det är precis som de andra säger, det är klart att vi har garanti på vår autopilot, men det hjälper inte oss här mitt ute på Atlanten med 5 dygn kvar till Kap Verd.
Mm. Och det är vi här som vi ska berätta om idag som seglar på Anna-Lisa. Det är jag, IT-nörd och författare, 42 år gammal. Truls, 9 år gammal när vi stack. Margareta, 25. Plus moms. Och Matilda på 12 år. Vi seglar i den här båten som av SVT blev kallad för en pytteliten båt. Men det stämmer inte, den har 30 fot. Och den är faktiskt mycket större på insidan än på utsidan. Det är en Allegro 30. Och precis som de sa här så träffades jag och Thomas i Karibien och det var 16 år sedan. Vi hade seglat dit i varsin båt. Jag seglade med en båt från Skanör och Thomas seglade med en dansk båt. Och sen dess har vi ju seglat tillsammans och Truls han brukar säga att min pappa köpte bananer till min mamma och sen blev de kära i varandra. Och det stämmer ju faktiskt väldigt bra. Vi har en 8-årscykel i vår familj brukar vi säga. För 16 år sedan träffades vi och sen då 8 år efter det så gav vi oss iväg med våra då helt små barn och då hade vi en väldigt liten båt. Så då begav vi oss på kanalerna ner till Medelhavet och det var väldigt passande den turen vi gjorde då. Sen blev det ju 1 maj 2016 och så gav vi oss iväg igen med ännu större planer. Och ni ska få följa med oss från händelsen på väg mot Kap Verd och sen så fortsätter vi därifrån. Och ni vet ju hur det gick med autopiloten. Vi fick ju faktiskt den till att funka och vindrodet det lät vi vara sen till vi kom fram. Efter de första dygnen här på Atlanten så fick vi faktiskt bättre väder. Det var lite kyla kvar men det blev bra och vi fick massa energi ombord istället för att vara sjösjuka och ha det hemskt så fick vi faktiskt en härlig tillvaro. Där var tid till att baka bullar och där var tid till fiske som var lite nytt för oss och vi hade bara tid till att ta hand om varandra och få njuta av tillvaron. Och för mig var det väldigt viktigt att de här bra dagarna kom på slutet. Därför att det är det man tar med sig inför nästa långa segling. Och det kändes lite lättare att locka med hela familjen ut igen när man fick avsluta på detta sättet. På 8 dygn så tog vi oss fram till ön Sall. Och då hade vi seglat 807 distans tror jag det var. Och det var ju inte direkt någon vacker strand som vi kom fram till. Det var full av hundar på stranden och skräp. Och när man kommer upp i den lilla byn, jamen, färgen den flaknar av husen, som kanske en gång i tiden hade varit fina. Och varje dag så kom det jättemånga danska, svenska, norska, holländska båtar in här. Och de stannade bara typ en eller två dagar, så stack de igen, för de tyckte inte det här var något fint ställe. Men vi upptäckte att inne bakom de här husen, så var det något som faktiskt var väldigt fint. Männen gick runt, ranka i ryggen, breda axlar, höga, starka. Och kvinnorna såg ut som... Ja, ni vet precis, du vet hur jag menar, eller hur? Och till exempel killen här som vi träffade i en buss som frågade... Vill inte ni smaka min mat? Jo, det vill vi gärna. Vi fick äta av samma tallrik som hon, och äta av hans skit. Och vi träffade hur mycket folk som helst här. Vi kunde ju fortsätta att berätta om hur vackert det egentligen är där, trots att det inte alls var det. Men vi måste berätta om han här också. Som vi hittade i en container, där han hade sin lilla verkstad, där han faktiskt kunde svetsa vårt vindruter. Så man ska kanske inte vara så orolig för, att der inte är någon autoriserad Volvo Penta-verkstad, eller det är ingen marinbutik. Där man kan få sin garanti, för det finns ofta någon sån här som kan fixa sakerna åt en. Ja, och det är vi som ska segla över Atlanten. Vi har nu med en extra besättning också, för vi tycker det kan kanske vara lite tufft bara att vara två vuxna ombord när vi också har två barn. Om det nu skulle hända något med antingen Margareta eller mig, då är det den andra som står kvar med ansvaret, inte bara för sig själv, men också för båten och för barnen. Men det behöver inte vara något allvarligt. Det kan bara vara, man får feber och ska sova lite. Så 2207 mil seglar vi över Atlanterhavet.
Det var inget speciellt när vi stack ut där från hamnen. Det var ingen liksom som tog av sina kepsar och vinkade till oss. Det var ingen som stod och grät inne på kajen. Det var ingen orkester som spelade när vi stack ut. Ja, det kunde ha varit typ en helt vanlig segling på Öresund. Fast det var inte riktigt det. Och som ni ser här så har vi ju fortfarande bomkapellet på Storen, trots att vi är på väg ut för att segla. För nu ska vi ju segla platlands i 2 veckor. Och det tog inte lång tid för en Kap Verdes höga berg försvann ner under horisonten. Och vi var ensamma på havet. Kanske inte lika ensamma som Milo var. Men ändå ensamma. Man seglar ju dygnet runt och man ska klura ut ett vaktschema som ska funka. Och nu var vi ju helt plötsligt 3 vuxna som kunde lyxa till oss här. Och vi brukar säga att vaktschemat startar 8 på kvällen. Och då har jag bett om att få ta första vakten och jag har bett om att få ta 3 timmar. Därför att det här mörkret som kommer, det är ju ett kompakt mörker. Det är inte som här hemma där städerna lyser upp horisonterna och upp på himlen. Man ser inte utanför båten. Och månen, den kommer upp när den själv passar en. Den kommer inte för att jag har vakt. Och ibland kommer den ju långt efter det att jag har gått och lagt mig också. Så efter 3 timmar så väcker jag Thomas. Då är klockan 11 och då går han på sitt pass och sitter 4 timmar. Och efter 4 timmar så väcker han vår gast som tar ytterligare 4 timmar. Och då är klockan 7 på morgonen och då är det dags för mig att gå upp igen och ha mitt andra vaktpass. Och då kan jag bjuda Thomas på lite mer sömn för det är lite lättare när det är ljus tycker jag. Och då kommer ju barnen också efterhand och så startar dagen. När det rullar på så här så får vi 2 timmar över på kvällen mellan klockan 6 och 8 där ingen har vakt rent tekniskt. Då har vi sagt att det är gemensam tid. Där ska det ätas och det ska vara diskat och allting ska vara färdigt för natten igen. För klockan 8 så är det bara den som har vakt som är uppe på vår båt. De andra vill vi ha där nere. Jag vill inte att barnen ska vara uppe i sittbrunnen när det är becksvart ute. Utan då är det natt och då får de vara där nere. Och sen rullar det på så här. Och nu har ni ju redan fått höra om hur det egentligen är att vara ute på havet. Men jag kan ju berätta om lite om vad gör man när man har vakt. Just det. Ingenting. Det händer ingenting. Det är inte så, man måste ræve för att det blåser mere, for vinden er helt stabil. Det er ikke så, at vinden vrider. Den kommer altid akter i front. Det er ikke så, at vi skal være urolige for at gå på et ræve eller et skær, fordi vattnet er jo 2000 meter dybt. Så det enda, som henter, det er jo det, som vi hitter på selv. Men det er jo også skønt at få tid at fundere, at tænke. Og når har man nogensinde tid at tænke? Altså jeg mener virkelig tænke en tanke og tænke tanken slut. Og vi så det even på barnen også. Iblandt så sitter der, man bliver helt så der i ørkenen og bare sitter og kolder ud mod horisonten. Og sitter og funderer over livet. Ja, Truls har en favoritsysselsättning och det är att göra en slags hinderbana här. Han samlar ihop alla tampar han kan och sen sätter han upp dem i allt man kan sätta dem i. Och så kan man ju då undra om man nu ligger och sover på soffan som man ibland vill göra så ska man vakna och ta sig ut igen. Truls tycker det är jättekul och vi tycker det är sådär. Ibland kul. Matilda hon vill gärna göra en kokbok när vi är ute så hon ägnar faktiskt rätt mycket tid åt att sitta och skriva och prata om sina maträtter och vad hon ska göra för någonting. Och hon provbakar ju till oss också. Hon är till en enormt stor glädje hela tiden när hon kommer och säger jag kan göra lunch, jag kan fixa middag. Ja, det får du så gärna lov att göra. Det är ju julmånad när vi sticker och det har ju varit liksom en del planering innan vi kommer iväg. Så hemifrån så har vi ju sett till att vi har gamla avsnitt av någon julkalender med oss som de ser varje dag. Barnen och jag har även knåpat ihop en julkalender som sitter på maststötten här. En lapp varje dag, det är noga att varannan dag tar varannat barn så att det inte blir något missförstånd. De lite större lapparna är advent och då finns det en liten present att inhämta. Och det är just det här med förberedelse, att man måste tänka liksom framåt hur man ska fixa saker. Aj! Jag klickar ner i kojen och sover.
Och det var natt. Snabbt upp i sittbrunnen där Margareta står. Den träffade mig. Och varje dag får vi gå en runde på däck för att plocka de här flygfiskarna och slänga dem tillbaka i havet igen. Och det är ju varmt på båten, det är ju 30 grader, så alla luckor är ju öppna. Och det lärde vi oss snabbt, det ska man inte. Och ni kan tänka er, när det kommer ner en sån flygfisk genom luckan, och det är liksom blopp, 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 över hela båten. Och jag springer efter den med diskfautet för att försöka att fånga den och få ut den i havet igen. Det lukter inte gott i båten efteråt. Nej. Men vi hade verkligen tur med ett fisket, eller skicklighet. Och jag överdriver inte om jag säger att den största fisken vi fångade, den var så här stor. Jag överdriver lite kanske, men verkligen, det var så att bestämde vi oss för att nu ska vi äta fisk. Vi slängde ut fiskelinan. Ibland fick vi fisk på 2 minuter. Ibland tog det hela dagen, men vi fick alltid fisk om vi bestämde oss för att vi ville ha det. Och en sån fisk som var där, den ger ju en middag, en lunch, en middag och helst en lunch till. Så där är mycket mat. Vi fick ju med besök. Den här fågeln landade en natt uppe vid vindmöllan. Och där tyckte jag den kunde få sitta, för det var ju behagligt avstånd. Och jag har hört att de vilar ett dygn och sen flyger de iväg igen. Den här fågeln ville ha mer närhet och mer trygghet, så den flyttar ner. Och efterhand som tiden går och Thomas är där bak och pillar, så flyttar den ner i sittbrunnen också. Och efter något dygn så förbereder vi barnen på att den är nog död imorgon. Så kan vi gå igenom det också, vad som innebär med det. Men den är inte död och den lever vidare. Och vi stör oss lite på att vi ger den färskvatten som den spiller ut. För färskvatten, det ska man vara rädd om när man är ute. Däremot så äter den flygfiskarna som ligger på däck. Sen slutar det då med att den tar sig ännu större frihet. När jag och Truls ligger och vilar där på soffan, så landar den på min axel. Och jag blir jättearg och rädd och flyger fram där framme. Och Thomas, och jag skriker liksom, ta ut den härifrån! Och Thomas, han bara, det här blir jättebra till SVT, vi filmar först! Så lite dårhus har vi ombord ibland. Ja, och vi säglar ju dygn efter dygn. Och jag tror aldrig jag har mått så bra i mitt liv som jag gjorde på de här långa turerna på oceanen. Men tyvärr så började det också ta ett slut. Ja, vi ligger ju tämligen nära Tobago här. Vi kan ju inte se det och det är längre iväg. Men GPSen säger att vi ska vara inne mitt i natten och det är vi inte intresserade av att vara. Vi har varit på Tobago innan och vi vet att där ligger rev in i Ankarbukten och där är inga fyrar som funkar och där är fiskebojar. Så att vi har en regel att vi vill inte gå in på natten. Så att vi ska ju försöka dröja så länge som möjligt. Men det blåser så mycket så att oavsett hur vi gör så går vi för fort. Så Thomas, du testar en ny metod. Mm. Ja, vi provar att dreja bi. Är det någon som har provat det? Mm. Det känns ju som att förtöja båten vid en flytbrygga ute på Atlanten. Det är ju inte så att båten ligger helt still, men nästan. Ja, vi rör oss så knappt en knop framåt och det kan vi ha. Så att jag har mitt pass 4 på morgonen till 6 på morgonen. Så Thomas ska få sova lite. Och klockan 6 bestämmer vi att då kan vi hissa segel och så styra in mot Tobago. Och det gör vi också. Men under natten så har ju alla tamparna trasslat in sig där framme på fördäck. Så Thomas ska på däck. Och det är fortfarande mörkt ute. Och jag tycker inte om det. Jag sitter gärna och styr. Jag har inga problem med det. Men jag tycker inte om att ha Thomas på däck. Men jag ropar och säger och du hör ändå inte någonting. Efter en halvtimme. Det gör jag inte hemma heller. Nej, nej. Efter en halvtimme ungefär så har vi koll på alla skoten igen och kan fortsätta att segla. Och då är det ju rätt mysigt. Liksom, vi är på väg tillbaka till en av de öarna som vi har drömt om. Det är ju målet för vår resa. Det är ju att komma till Tobago bland annat. Så Thomas sitter inne under sprayhuden, så han säger, du kan komma och sätta det här bredvid mig. Och så lägger han armen om mig och säger, det gör jag gärna. Och så sitter vi där. Det går väl 10 sekunder så välter nästa våg rakt in i sittbrunnen och över mig. Och så sitter Thomas där helt torr och säger, vill du ha din jacka? Nej!
Men vi kommer in till Tobago och barnen har vaknat och Matilda fångar liksom det här ögonblicket så perfekt när hon säger utanför bara, det luktar ju som en blomsterbutik här. Och det gör det verkligen när alla dofterna från djungeln och stranden och ölivet väller ut mot oss. Och ett bättre ställe än det här kan man ju liksom inte komma till. Vi har bara ett bekymmer kvar och det är den där förbaskade fågeln som vi har kvar ombord. Så att med hjälp av lite sådana sittbrunskuddar och så får vi sjasa iväg den och så tar den sina sista krafter och flyger in i djungeln. Och så snart vi kommer fram så måste vi ju in till polisen och tullen och hamnmyndigheterna för att fixa alla våra papper och svara på en mängd frågor. Hur lång är båten? Hur många master har den? Vilken färg har motorn? Vem har ritat båten? Var är den byggt? Och jag kan berätta för att de här länderna ute i världen, de vet mer om oss och båten än kommunen hemma gör. Men här i landet Trinidad and Tobago, där hade de lite extra frågor på alla de här formulärerna vi fick fylla i. Och den första var, har ni några vapen ombord? Kryss? Nej. Har ni några döda ombord? Nej. Har ni några levande djur ombord? Nej, absolut inte. Nej, det var ju faktiskt två fantastiskt glada barn vi hade med oss över. Och vi frågar dem ju liksom vad de tycker om det här. Och de är ju överens att det här är ju mycket bättre än vad vi hade kunnat vänta oss. Och det är jättesvårt att förklara för två barn hemifrån vad det är de ska uppleva för någonting. Det är liksom knappt så att vi själva vet vad det är vi ska uppleva. Men de är supernöjda och glada när vi kommer fram. Och Charlotteville Tobago är ett fantastiskt ställe. Det är rätt lugnt där, det händer inte så mycket och det passar oss alldeles perfekt. Vi behöver inte fler intryck, vi vill bara vara och smälta det vi har varit med om. Men vi träffar också andra som säger, nej vi ska byta ställe för här händer ju ingenting. Phantom, Flower, Squeezy, KitKat. Vi träffar så många som har sådana coola namn. Och vi funderar på, om vi nu hade bott på Tobago, hade vi då också fått coola namn? Eller hade vi fått tyntiga namn? Men det problemet löser sig själv, precis som alla andra problem jo brukar att göra det. Så Sonson här, som har en liten restaurang inne på stranden, han kommer ibland forbi, og så råber han, kapitana, kapitana, bjuder du på kaffe? Ja, visst. Og han kommer upp og så frågar han, men Margarita då, är inte hon ombord? Så vi fick också våra karibiska namn, och kände oss då lite accepterade i den här lilla byn. Där ibland med jämna mellanrum så kommer det in rätt så stora svall i ankarbukten och som då går in här mot stranden. Och det är inte så behaglig ankring längre. Nu har vi legat här i 2 veckor och ankaret sitter jättebra. Och Thomas han har lite överskottsenergi och ska gå igång med motorn och serva lite och lufta lite och så vad han nu håller på med. Och så ska han bara spänna alla skruvarna igen och då knäcks en av de här viktiga skruvarna. Och i och med att den knäcks så är det ju inte bara det att vi inte kan starta motorn och förflytta oss. Utan när vi inte kan starta motorn och göra lite extra ström så kan vi inte köra vårt kylskåp heller och vi kan inte ladda våra telefoner. Och livet blir rätt så bedrövligt av den anledningen att jag är livrädd för att vi ska hamna inne på stranden och inte kunna flytta ut igen. Så efter lite om och men så skickar jag ut Thomas på en turné bland de andra ankarbåtarna och säger att du ska ta reda på vad vi ska göra åt detta för det finns ingen lösning på ön. Den ska komma någon annanstans ifrån. Så Thomas han får åka runt med jollen och prata med de andra och det tar faktiskt inte lång tid innan du kommer tillbaka. Jätteglad bara, jag fixar detta och du kan själv förklara hur man fixar det. Ja, det var en banjoskruv eller en hullskruv till dieseln som jag knäckte. Och den har också en litet hull i sig där dieseln ska rinna. Och det var en amerikan som sa, men dieseln behöver inte rinna igenom skruven, den kan ju rinna på sidan. Så det är bara en fråga om att fila av lite av gängen på ena sidan och montera den. Och vi säklar faktiskt fortfarande med den där lagningen. Och det vi vill säga lite med detta är också att man ska ta hjälp av dem som ligger på ankarplatsen. Därför att folk vet jättemycket och har jättemycket kunskap och har egna lösningar också som man hjälps åt med.
Vi stannar en månad här och vi skulle kunna stanna ännu längre och det gör vi nästa gång vi kommer dit. Men vi måste styra vidare om vi vill se mer av Karibien än denna ön. Och det var ju ändå tanken att vi kanske skulle se något annat ställe också. Så efter en månad så är det första gången som vi styr norrut. Och vi går från att ha legat i en vik med 6-7 båtar åt gången upp mot Grenada där det ligger flera hundra båtar ankrade. Och jag kan säga att vi var lite skeptiska när vi kom fram och sa varför har vi seglat från Tobago, för det var ju inte det här vi ville åt. Sen hade vi det jättebra där också. Vi ligger ju för ankar nästan hela tiden och är beroende, eller det underlättar väldigt mycket när allting fungerar och när ankarspelet fungerar. En vacker dag när vi ska dra upp vårt ankare så funkar inte ankarspelet och den där avgången den blir skjuten på framtiden. Vi får avmonterat och till slut får Thomas loss det och anledningen till varför det inte fungerar det är ju för att det har kommit vatten in i systemet och allting är ju söndersmulat så det kommer ju aldrig fungera. Men jag och Thomas, vi tar jollen och så åker vi in till ännu en sån här liten container som vi hittar nere vid hamnen. Och han som jobbar här, han är fantastiskt duktig, det är de ju i de här länderna. Han kan också rätt snabbt säga att vi kommer inte från en av de rika båtarna, vi har inte de pengarna att betala. Så när vi har pratat med honom en stund så kommer han med en deal med ett fast pris på vad vi kan betala om han får igång ankarspelet. Och får han inte igång det så behöver vi inte betala. Och vi har inte så mycket att välja på så vi säger ja, men då går vi med på det. Och så börjar han att jobba. Men det är ju också så att när det kommer rikare folk som betalar så hamnar vårt arbete sist på listan. Så att det tar lite tid och vi blir lite otåliga i vårt västerländska tänk. Men vi ger oss av och efter 2 veckor så får vi kontakt med honom och då är det faktiskt fixat. Och det funkar. Mm. Fortfarande. Sandy Island, det är precis som det låter. En sandig ö. Och det är lite som den där, ni vet, den där roliga teckningen, ni vet, det är en liten ö med en palm på toppen och så sitter det en under palmen och har det trevligt. Och så var det också för oss. Och vi stannade där på dag och bara njöt det här fantastiskt fina karibiska. Vi har sagt fantastiskt rätt många gånger när vi har nämnt Karibien eller hur, men vi kommer att säga det flera gånger. Och en morgon när vi ska in så ser vi, det händer något konstigt här. Det är någon som bygger inne på stranden. Och det ska det man inte göra. Och absolut inte där, där vi drar upp i jollen på sanden. Men vi tänkte, vi ska ju in där ändå. Så vi roer in där och sætter oss och håller jättekoll på vart som händer derinde. Och det är nästan en skytteltrafik mellan ett jättestort motorjakt och det som de bygger derinde. Der kommer med ett massagebänker. Det står en av kratter sanden. De tar de få stenarna som är på stranden och slänger bort. De sätter upp beachvolley. De kommer med kajaker. Och jag får ju säga att när vi sitter derinde med vår ostmakker som vi ska checka till lunch. Och de startar upp grillen och grillar lobster. Der smaker ind til dem her ostmakkerne lige godt længere. Og vi funderer jo virkelig, hvor er det her for noget? Og det kommer en ældre dom, som går på stranden, og den her øen, den er kanskje 1 kilometer på ene holdet, og 20 meter på andre holdet. Og uanset hvart hun er på øen, så går det en svartklædt kille med en sådan snække øret efter hende altid. Hun prater lite med barnen, og de er nyfikne på, hvor vi gør der. Og deres nyfikenhed er jo inget imod den nyfikenhed, som vi har, hvem de er. Og vi frågar, hvilken båt er ni fra? It's just a boat. Jeg tykte, om nogen bare har bare en båt, då, det vil vi. Då kommer deres barn bort og frågar vores barn, vil ikke ni prøve vores sidus? Och det är en sådan liten elektrisk vattenjet, de är jätteroliga. Margareta och jag fick prova också. Och vi står där och pratar med pappan och de frågar hur länge vi är ute. Ja, vi är ute i 15 månader. Oj då, ja, vi ska bara vara här i 2 veckor. Och när vi kommer tillbaka ut på båten så kan vi inte låta bli att googla den här stora motorbåten. Och det visar sig att den här familjen som äger den är god för 2,7 miljarder US dollars.
Men ändå så kunde de bara vara där på den där ön i 2 veckor. Men också att oavsett vilken budget man har, oavsett hur stor båten är, det vi allihop bara vill, jamen det är att vi vill ha en barbecue nere på stranden. Ja, vi seglar vidare i Grenadinerna och här har vi kommit till Petit Martinique, Saint Vincent. Ja, det. Och den är jättefin. Det enda som är på den det är ett lyxhotell. Och de har faktiskt byggt in det väldigt fint i miljön så man ser det inte. Och man får lov att vara på stranden och ankringen är jättefin. Och eftersom vi ser inte till en enda gäst på hela tiden så känner vi att men vi har en jättefin strand här. Det trivs vi rätt bra på. Och inte så långt därifrån så finns då den andra ön Petit Martinique som vi då tar oss över till. Och den är helt annorlunda. Och där blir Thomas medbjuden att åka med ut och fiska. Och det som är så himla skönt som vi seglar nu, det är ju att vi seglar ju bara vi. Vi seglar inte tillsammans med någon annan. Vi bestämmer över vår egen tid. Vi träffar ju jättemycket folk. Men som här har vi tänkt att ligga en dag. Men nu blev det kanske 4 eller 5. Och det bestämmer vi helt själva. Och det njuter vi av. Sen kan vi träffa våra vänner lite längre fram på någon annan ö igen. Så här såg den säsongens segling ut, mesta delen i Karibien. Det var rätt motigt. Det var mer motvind kanske än vad det brukar vara. Och framförallt så blåste det lite mer när vi var där. Så det var inte seglingen som var det allra bästa i Karibien. Det är ju att vara där på plats och upptäcka allt annat. Och vi fortsätter upp här i Karibien. Och inte förrän man kommer till Martinique så vänder man lite mer västlig kurs. Och då får man lite mer slack på seglarna. Det är skönt. Men Tobago Cay ska man ju inte missa. Det är ett häskorev heter det. Revet ligger där längst ute och skyddar mot Atlantens vågor. Och innanför ligger man väl skyddad. Och där träffar vi en annan svensk båt som seglar med 3 barn. Truls ville ju från början sticka iväg och segla. Och han var bara så, när ska vi åka? Nu sticker vi, jag är färdig. Ja, okej, okay, men det, ja, nu är vi iväg. Sen slår det honom när vi är iväg att han saknar sina vänner. Han saknar någon som förstår honom. Han saknar någon som vill prata om Minecraft 24 timmar om dygnet. Och det har jag och Thomas tröttnat på. Men här träffar han Eddie och skiner upp liksom. Och de två förstår varandra så väl. De kan prata dataspel och han har liksom en motpart som är genuint intresserad och som utmanar honom i hans spel och tänk. Och det gör stor skillnad. Och de får ju också såna här fantastiska upplevelser tillsammans. Och det är härligt att ge. Mm. Och om inte vi har sagt det så är det ju fantastiskt att vara i Karibien. Och det är så mycket djurliv både över vattnet och också under vattnet. Och vi vill bara visa en liten film här hur det ser ut precis där vi har ankrat. Och det som ligger på botten, det är inte skräp, det är vårt ankar. Ett av mina mål med seglingen här, det var att få snorkla med ett hajer. Och när vi var här på Tobago Cays 40 gången, så fick vi reda på att på yttersidan av det här revet, där skulle det vara hajer. Och en dag vi är inne på stranden vid ett helt gäng skandinaviska båtar därinne, så kommer Matilda och säger, du pappa, jag tänkte stiga ut och snorkla tillsammans med de andra barnen här, vill du hänga med? Nej du, jag står precis och pratar med den här norske pappan här. Så stick du iväg, så hänger jag med i morgon. Och efter en timme så kommer Matilda tillbaks. Pappa, pappa, vet du vad? Jag såg dem. Och de låg ner på botten. De hade vita ögon. Och då hade hon snorklat med hajarna.
Så dagen efter så sticker vi ut, hela familjen, ut på samma ställe. Vi springer i vattnet exakt på det ställe där Matilda snorklade dagen innan. Vi ser inte en enda haj. Men då har vi en anledning för att segla tillbaka till Karibien igen. Och det är ju bra det. Vi fortsätter upp mot St. Lucia. Och det är nästan som att delfinerna också känner på sig att St. Lucia, det är ett speciellt ställe för Margareta och mig. För det var där att vi träffades för 16 år sedan. När vi hade seglat dit med vår sin båt. Och vi träffades uppe i Rodney Bay, men av olika anledningar så fick jag segla vidare söder ut och Margareta skulle stanna lite där uppe och sen fortsätta norrut. Jag låg då med min kompis ubankrat här på nästan exakt samma ställe som vi ligger på nu. Och vi sitter där, det är sådan en fantastisk tropisk kväll. Ni vet, man har förtöjt precis som vi gör i skärgården, ni vet, med en tamp in till en palm in i stranden och så ett anker i häcken. Och vi sitter där för en sundowner och så vi borde inte sitta här med varandra. Vi borde sitta här med vår sin tjej i stället. Det är en sådan fin romantisk kväll. Men du har ju det kanske. Du kan ju stäcka upp och bortföra Margareta. Vi har plats här på båten till med henne. Jag tänkte, bortföra? Kan man det? Jag hade inte så mycket erfarenhet med det just då. Ja, men du måste ta med dig blommor, sa han. För annars så kommer det inte att funka. Så morgonen efter så ror han in mig till stranden. Och jag kommer in i en sådan bus, en minibus med högtalare typ så här store. Reggae-musiken, den pumper ur högtalarna. Der er kanske 12 sittplatser i en sådan bil, vi var vel 15. Och vi åker iväg nordøst på øen, for nu skal jeg upp og bortføre Margareta. Når vi kommer in midt i en bananplantering, så ser jeg, at der kommer sådan en safari-typ motors. Og på flokket over den sitter Margareta. Og det er ligesom, det går Margareta den vægen, og det går jo indtil det der. Så jeg skriker i bussen der, stand her, stand her! Og man ser på dem der lokale, som åker med den der bussen. Hvor skal han her ud til blandt alle bananerne? Men jeg kommer op, og den der safari-typ, den har jo forsvundet for længst. Men det kommer en bil, så jeg går ud på vægen. Stand her! Du måste hjälpa mig. Nej, tyvärr, jag kan inte ta med dig, för det här är en regeringsbil. Och jag bara funderar, ja, men ön är 5 mil lång, jag kanske är på mitten, så som längst ska jag kanske gå 2 mil för att nå någonstans där det finns något. Det borde man ju kunna klara. Men då kommer det en bil till, och jag går ut på vägen igen och säger, den här bilen får inte passera. Så igen, stanna där! Stanna där! Ja, jag är i och för sig en taxi, men jag är redan uppbokad. Jag ska ut på flygplats och hämta någon. Jamen, du förstår, min flickvän den vägen, och jag den vägen, och det är ju bortförning, och det går ju inte. Nej, det är klart. Kärleken går före allt annat. Damp på flygplatsen får vänta. Jag tycker att Taxi Stockholm ska ha samma service faktiskt. Så vi åker iväg i den här bilen, och vi börjar komma ut i bergen. Och det är en väldigt dålig väg, och jag tänker, vi kommer aldrig i fatt Margareta. Men helt plötsligt så ser vi längst upp på berget den här safari-jeep som åker iväg där. Och igen så skriker efter den där safari-jeep ut genom fönstret. Stanna! Och två folk som jag inte alls känner drar upp mig på den där safari-jeep. Och så kör den. Ut på en turisttur runt på ön. Och guiden kommer bort till mig och frågar, skulle du ha varit med från början? Og jeg havde jo glemt det der med blommerne. Men som tur var, så var vi jo, var jeg jo ute blandt alle de her bananerne. Så jeg tog et klods med bananer og kom længst frem i den her bil og gav de her bananer til Margareta. Og hun blev glad for dem. Ja, blev. Så det kan jeg rekommendere, om man ikke kan få tork i blommer. Mm. Så vi skulle jo så klart fire, at vi havde kommet til St. Lucia igen. Och uppe i något som heter Marigot Bay, där ligger det ett hotell. Jättefint hotell. Det har 82 swimmingpools, det här hotell. Det är för att många rum har sin egen privata pool. Om man går in på hotels.com så kan man hitta det här hotellet. Det kostar mellan 7 och 8000 kronor per natt. Långt utan för vår budget. Men vi hade också hört att om man förtöjer vid deras brygga
så har man lov att använda alla deras faciliteter. Och det är klart, det var jättedyrt att förtöja det, för de båtarna som låg där, det var ju sådana 60-fots katamaraner och sånt. Men det kostade $1 per fot. Och vi var ju bara 30 fot. Så de hittade en plats till oss bland alla de andra jollarna. Och då fick vi ta del av all den här lyxen. Och vet ni vad det här är? Det är sötvatten. Det värdesätter man verkligen när man långsäklar. För annars så måste vi ju hämta sötvatten i dunkar och bära ut det på båten. Det var lyx. Det är, nu hoppar vi här i tiden ju, men nu är vi på väg att segla hem. Och det är vi som ska segla tillbaka över Atlanten. Det är, nu har vi tagit en annan gast med oss som ska hjälpa oss över. Och det är vi som ska segla 2177 sjömil för att komma till Azorerna. Och jag tycker om när det börjar på sådär precis över 2000 eller vad det nu är för någonting. Därför att då ska man inte segla så himla långt för att bryta den där magiska gränsen för att komma under 2000. Och sen är det ju en bit ner till 1500 så bryter man den gränsen och sen är man halvvägs och så. Så det passar rätt bra när det ligger så för då kan man fira rätt så omgående. Vi har ju en enormt fin segling och barnen har ju faktiskt lärt sig att hantera sin sjösjuka. De har varit rätt mycket sjösjuka och vi har varit så liksom, nej ni får inte gå ner, ni får inte göra detta de första dagarna för att ni blir sjösjuka. Nu har vi ju seglat i ett år ungefär och vi säger att de får faktiskt ta ansvar för det själva. Så här efter en stund så säger de, nu ska vi se film. Tycker jag är en dum idé, sa jag, för ni kommer bli sjösjuka. Ja men det är det värt, säger de. Och så går de ner och sätter sig och tittar på film och så kommer de upp och kräker och sen går de ner och tittar på film. Det får de själv ta ansvar för. Vår gast Johan som vi har med oss, han har aldrig seglat för. Och egentligen så behövs ju inte det för att det är vi som ansvarar för båten. Han ska ansvara för att hålla utkik och de här sakerna. Han har inte riktigt räknat med att han ska bli så sjösjuk som han blir. Han kräker inte men han mår konstant dåligt och han är rätt ledsen. Och efter typ dag 4 så är han verkligen ledsen och han vill åka hem. Och det är det enda jag inte kan hjälpa honom med. Och det känns rätt skönt ska jag säga att ja, men det är ju inget alternativ så det behöver vi inte diskutera ens en gång. Däremot så pratar vi om hur vi ska kunna göra det bättre och så bestämmer vi att vi ska äta tillsammans för att jag vill ha koll på hur mycket han får i sig så att vi vet. Men även om han är sjösjuk så bjuder han på sig enormt mycket. Och han fungerar så enormt bra tillsammans med våra barn och med oss. Och det betyder så mycket mer än att man har en som kanske kan segla men som inte fungerar socialt ombord. Mm. Vi har också en sån liten satellitsender ombord. En Reach de Lorme, som vi kan skicka och ta emot sms på 160 tecken. Så vi har en kompis hemma och min pappa som kollar vädret åt oss. Vi har gett dem stränga instruktioner om att vi vill inte ut i dåligt väder. Vi föredrar att vara 2 dagar längre tid till havs eller en vecka mer till havs. Det spelar ingen roll. Vi vill bara inte ut i dåligt väder. Og jeg kan berätta att efter vi kom hem så hade vi seglat 78 dygn på havet. Vi har också haft dagsäglingar, men av dem så var det bara 3 dygn som var i motvind. Slå den, Milo. Mm. Men vi får det sms. Kolla lite på vädret. Framåt torsdag kommer ett lågtryck från nordväst och drar in och passerar Bermuda. Det viker sen av rakt österut. Gå in till för. Och det var 160 tecken vi kunde ta emot. Så men som tur är upptäckte han ju också det. Gå inte för långt norrut. Håll är sydligt. Vi var på 28 grader nord. Bermuda ligger på 32 grader nord. Så istället för att segla mot Azorerna så ändrar vi kurs och går direkt mot Afrika istället. För vi vill inte ut i dåligt väder. Det är kanske här att vi börjar kalla nattvakten för vad var det kallade? Blötvakten eller... För Margareta och jag så gick det ju ganska bra. För vi stängde av båten och så var vi nere i båten när vi hade vakt. Öppnade vår 10:e minut, kollade ut. Nej, det ser bra ut och stängde igen. Men stackars Johan kunde inte det, för han var sjösjuk. Så han var ute alltid.
Han hade stor glädje av sitt nya seglarställe. Jag vill bara visa här hur det ser ut då när vi åt. Nu är klockan 20 minuter i 8 och vi har nästan ätit upp. Vi har ätit potatismos och kycklingbullar, traditionellt svenskt. Så nu, om ett... Men när man sen kommer ut på andra sidan av ett sånt lågtryck här. Vi fick en liten flik av det här lågtrycket. Inget vi inte kunde hantera en kyling, tror jag det var. Men när man kommer ut på andra sidan, när det slutar regna, när solen kommer fram, när man får det här blåa havet, där det är lite vitt på toppen. Det är verkligen helt underbart. Och nu får ni förstå, fantastiskt, det var Karibien, underbart det på havet. Och det kan vara lite trångt i en 30-fotare och det gäller att ligga så trångt som möjligt faktiskt när man ska sova och det rullar ute och gungar i vågorna. Det här är vår koj i salongen och det är faktiskt den bästa kojen att sova i och den turas alla vuxna om att sova i när det är sånt väder så det behövs. Då är det ju sånt här, jag vet inte vad vi kallar det för slingergrej, jag vet inte, sjökoj gör vi av det. Sätter upp det här tyget så att man liksom spänns fast och sen kan man sova oavsett på vilket håll båten går. Och det är jätteskönt och det krävs ju att man visar stor hänsyn när man seglar tillsammans och det måste alla vara medvetna om. Det blev även introducerat ett halvvägspaket och det fick vi av holländska vänner på Antigua som vi träffade där. Då var det ett paket som de hade köpt och det fick öppnas halvvägs över Atlanten. Och det är jättekul att ha sådana saker att se fram emot. Alla visste exakt var det låg och när det skulle öppnas. Goda checks var det. Jättegott. Mm. Vi får fler meddelande på vår lilla satellitsändare. Ett lågtryck kommer in över Azorerna tidigt på tisdag. Och då är det väldigt bra om ni är i hamn. Då är det ganska kraftigt. Och då är det 5 utropstecken efter. Okay, sådan meddelande vil man inte ha ute på havet. Framför allt inte att vi ska vara framme innan tisdag. För det är 4 dagar kvar till det. Och vår GPS säger vi har 5 dagar kvar. Och vi har egentligen en ganska fin segling. Men vi bestämmer oss för att starta motorn och stötta med motorn. För vi vill inte ut i dåligt väder. Och på 5 dagar där kan vi hinna den här extra dagen så vi kommer fram. För en det här alldeles förfärliga ovädret som ni kanske har läst om senare där det var 3 faktiskt fritidsbåtar som sjönk runt Azorerna. Mm-hmm. Och det här, det ser ju väldigt trevligt ut och det är faktiskt ursäkta klichén lugnet före stormen. Mm. Och det gäller ju att samla lite energi under tiden som vädret är bra och då kan man ju lyxa till sig och få pannkaksfrukost och se till att alla saker liksom flyter på och Matilda visar återigen och går in och säger jag fixar middag idag och det är guld värt att segla med lite större barn. Det är stor skillnad på att segla med små barn där man har stuvat 300 blöjor för att komma iväg än att segla med stora barn. Och vi njuter av detta men vi har också ett lågtryck som pressar på och som jagar oss. Och jag brukar ju säga har den gett upp? Ja, den har gett upp. Fita. Nej. Jag brukar sitta i sittbrunnen och säga, för varje dag som går så säger jag, det är så himla skönt att det inte har hänt någonting. Och då menar jag liksom att det har inte hänt någonting med båten. Inget väsentligt har gått i sönder, vi har seglat en dag närmare och jag är jätteglad för det. Vår gast, han tycker att det är rätt pestigt och tråkigt nu för det händer ingenting. Och han vet att vi borde egentligen kunna segla snabbare än vi gör. Men vi seglar säkrare när vi seglar, eller på ett lugnare sätt när vi seglar de här långa distanserna. För att båten ska hålla ihop och det inte ska hända någonting. Och jag hinner ju inte säga det den här eftermiddagen förrän det kommer en jättesmäll i båten. Det är någonting i aktern som smäller. Och det tar en liten stund innan vi kan räkna ut vad det är. Men båten känns konstigt, det vibrerar konstigt. Så vi stänger motorn och Thomas får komma upp. Mm. Vi filmar med en GoPro ner runt propellern och ser att det sitter något sånt fiskeline nät runt hela propellern. Och vi seglar i och sig fint bara för segel
Problemet är bara att om inte vi har motorn så kommer vi ut till det här alldeles förfärliga väder som är på väg. Så vi måste ha igång motorn igen. Och det är ju så lätt att säga, ja, ja, men jag hoppar i vattnet och så skär vi loss det här. Det är ju inga problem. Tills man ser allt det här gråa och det är kallt. Alltså i Karibien var vattnet ju 28 grader varmt. Nu är det 17. Så jag under tiden så är det också alla de här portugisiska örlogsmännen. Och det är en sån brandmanet som har ett litet segel uppe, så den kan faktiskt segla också. De har sådana långa, långa fångtrådar och de är inte roliga att få på, så man kommer få ära jättelänge efter. Så Margareta stod med ett fiskespö och försökte att få bort de här portugisiska örlogsmännen. Och jag hoppade då ner och började skära runt propellern här. Och vattnet var så kallt, jag vet det låter så konstigt för det var ju trots allt 17 grader. Men det var så kallt så jag beslutet blev så började jag dumme misstag som att andas under vattnet eller så jag kom upp och alla hjälpte till att värma mig. Jag fick varm te. Och vi satt där igen och tänkte jag tror inte jag klarar det. Jag tror inte jag klarar att få loss det här. Men åt andra sidan klarar jag inte det. Då kommer det här bli en jätteobehaglig upplevelse. Så igen, som precis på vägen ner mot Kap Verde, där både vindroder och autopilot hade gått sönder. Vi måste lösa problemet. Det måste lösas. Så det var bara igen ner i vattnet. Och det kändes som, när man har tagit det beslut, jag måste lösa det, då blir det löst också. Och det blev löst. Men jag får säga på natten, när jag hade min nattvakt, då började jag faktiskt att gråta lite. Det är kanske lite som Mille berättade om, man får pusha sin fruktan framför sig. Och kände, jag hade önskat att min pappa hade varit här. Jag bara kunde, så pappa, du måste hjälpa mig att lösa det här åt mig. Just då ville inte jag vara skeppare på en båt och ha så stort ett ansvar för min familj och vår gast. Och vi gör ju det här för skoj. Vi gör för det roligt. Det är en lek. Och just då kändes det som att gränsen mellan att det var lek och allvar, den var vi jättenära att korsa. Men vi klarade det. Och vi är på väg in mot Azorerna. Vi har varit ute i 19 dygn nu och Truls han har ju faktiskt frågat de sista dagarna. När är vi framme? Det är vi snart. Och på kvällen sa jag, imorgon när du vaknar så kommer vi se ön. För då är det 45 distans kvar ungefär. Och där ska ju vara ett högt berg så man ska kunna se det på långt håll. Men denna dagen så var det väldigt dålig sikt. Och det var inte ön som avslöjade av att vi kunde se den, att vi var framme, utan det var ju faktiskt våra mobiltelefoner som fick täckning först. Där ploppade in meddelande på Facebook och vi kunde ringa hem och säga vi är framme, oh är det skönt att vara i hamn? Nej, nej, vi är ute på havet, vi ser ingen ö, men vi tror att vi är framme snart. Och Azorerna är ju speciellt hårt det här, det var ju fantastiskt att komma dit där. Det är ju som de andra har sagt, man målar ju sin liksom bild här på hamnen och man målar överallt. Jag trodde det var på en pir, men det var på bryggor och på stenar och på kajen. Överallt målas det och det är ett fantastiskt miljö för långseglare att vara i. Man känner båtar som kommer in och alla har sina historier hur det har varit. Och så här blev våran. Och nu tänker vi så här att tiden rinner ut och vi vill gärna visa... När vi seglar sista biten in till Skanörs hamn, det gjorde vi den 29 juli. Och då har vår dotter Matilda har en YouTube-kanal. Och bara ett litet tag efter vi hade kommit hem satte hon ihop denna filmen. Och den ska ni få se nu. Mm. Som en avslutning på vår grej. Så nu lämnar vi över ordet till Matilda.